kolla vad jag hittade i brevlådan i morse. Jag hämtade posten igår. De hämtade, vilken jävla öldag jag hade, det var helt sjukt. Hämtade gårdagens post, en öl. Dagens post kommer, två öl. Kommer en avi. Två öl till kommer på ICA Maxi som jag får hämta. What? På en dag, det kommer typ aldrig något. Sen kom det liksom, jag har varit fem öl på en dag i tre sändningar. What the fuck? Jag vet inte vem som har levererat det. Den här har kommit hit ofrankerat, så jag har ingen aning. Men det gör ju att den är, det är extra roligt. Vi sitter här i min alternativa studio, vi har fortfarande lite mayhem där nere. Hallonbira, rakt upp i hallonsnåret, och så är det typ någon form av hallon för de spännande delarna där på den där. Det är ganska roligt, och nu gör Bira om här. Hundjävels fitt hund. Fans helvetes kukhuvud. Ja, skit i det. Jag får se om jag klipper. Fakt är att vi tittar på den här i alla fall. Titta, bra, coolt. Från bryggverket, vad säger jag? Ölbryggeriet. Jag har ju heller inte druckit någonting härifrån, så det ska bli extra roligt. Jag ska läsa på här. Det är jävligt dunkelt här och det är svårt, så jag kommer hafsa mig runt lite. Från de mörka skogarna i Småland, Sweden. En hallonöl med massor av hallon och en liten skvätt laktos bara för att. Korn och vete är grunden, IBU 6, det är inte mycket, something, somrig, hallonägg, lite syrlig, trevlig, eller vad man tycker. Vad tycker du, Daniel? Vi är ett litet mikrobryggeri som brygger öl på hantverksmässigt sätt. Våra öl är flaskjästa, det innebär att det ligger jäst i botten på flaskan, så håll upp. Häll upp försiktigt och spara det sista, om man vill. Jag har ju redan tippat på den här, men ja, fällning kan förekomma då filtreringar. Djävulens påfund, det tycker jag att ta i, men jag håller med att det är lite sämre. Innehåller kornmalt, det skiter vi, 3,5%. 33 centiliter kärlek. Det fanns någon variant också som hette... rakt upp i hallonsnåret bara, va? Hallon någonting. Och, nej, sluta nu, hundarna! Och den var en starkis. Det här är en 3,5. Vi öppnar om jag har gjort att öppna den här. Men måste ni börja leka nu då? Fan, har inte lekt på 2 veckor. Sen bara, nu när husse sätter igång något skit här, då ska vi sabba. Jag har allt för att sabba. Vilken färg. Jag har lite kvar och det är lite grums. Ja, det är svårt att se för er. Men det är väldigt skiktat där. Jag har skrivit massa också. Jag har inte kikat än. Det doftar otroligt mycket hallon. Så jag ser om jag har... det här sagt. 16 IBU står det där. Fruit beer. Läst på. Untapped 266. De fanns inte med alls på Rate Beer. Ett litet ölbryggeri med mycket kärlek. Jag har lite text om det sen så jag kan dra efteråt. Det doftar otroligt mycket hallon. Och inte så toksyligt, utan bara liksom som man har stompat hallon. Let's dive in. För en 3,5 är det här riktigt bra. Ja, det är ju en suris, men inte så syrlig så att det knorpar ihop sig, utan det är otroligt välbalanserad och skön syra. Som riktiga hallon, nej, de kan vara sötare ändå. Du har en jävligt skön syra. Jag tyckte den här var skittrevlig faktiskt. Och så har vi en bild på den också. Jag tänker inte avslöja, jag har svårt att sätta betyg på den. Jag ska läsa lite så kommer mitt betyg sen. Jag tycker den är trevlig i alla fall. För detta Kroatorpet, de hade någon form av krog...
där och sen börjar de brygga öl där om jag förstått det rätt. Nu är restaurangölbryggeriet med eget bryggeri underbar à la carte meny. Vi satsar på eget rökeri med kött och egen stoppad korv i vår källare. Brygger vi sedan 2015 diverse spännande ölsorter. Bryggmästare i vårt ölbryggeri är Magnus Tjäder. Ölprovningar med Magnus sker i grupper. Pris per person 349 öl för skärkbricka från The Cock Lucas. Det är roligare då att säga The Cock, men ja. Kroatorpet, SEL-bryggeriet och sen Facebook-länkarna ligger där nere. Det såg jävligt trevligt ut. Småland. Jag tycker den här är jävligt god. Skulle kunna sträcka mig till och säga att det är en av de bästa hallonsurisarna jag har druckit faktiskt. Jag har druckit bättre, men då har de också varit lite starkare och lite mer i. För en 3,5 är den här skitgod. Jag har 4,25. Tycker jag är värt. 3,5 hallonsuris 4,25. Det är fan inte dåligt. Tack som fan den som nu har sponsrat den här. Det var förbannat roligt. Nytt och gott. Och skitroligt. Tack som fan. Kul.